Ja, men så är det. Och Johan Untersteiner kommer in i vinnarcirkeln. Drygt 24 i segerprocent för stallet så här långt under året. Rullar på fint. Ja, det tycker jag. Hästarna levererar bra och nu har vi liksom börjat komma igång med hela stallet. Och det är kul att de fortsätter prestera, så det är jätteskoj. Här var det den som hade störst lungor som vann, och då pratade jag inte om hästarna. Jag satt ganska lugnt, men det var nästan bra, för att när Magnus häst hoppade ledningen här fina kvar så blev han ensam, och då slog han av helt på takten och undrade vart tog de andra vägen. Blev lite stilt i det, och sen när han hörde Peters kom utvändigt där och han tjoade lite på sin där, så tog han faktiskt i mycket bättre sen. Var inte fläckfritt i travet de sista 200 meterna här, så att jag fick sitta och passa han lite. Så jag förstår att PG jobbade sig på lite extra på sin häst för att försöka att jag skulle köra galopp med min. Men han löste sig trav och då var vi först i mål. Öppnat säsongen med två raka. Vad tycker du om den här? Nej, men jag har alltid tyckt att det är liksom bra kapacitet i hästen, och han var ganska omogen och han har vuxit väldigt mycket. Han var faktiskt ganska liten när vi köpte honom. Men det var den enda anmärkningen på honom, att han var något liten. Nu går han i hög sulky, och så att han har liksom vuxit 2 decimeter från när han köpte sig med 1,5-åring tills 3,5 år. Så att men jag tycker vi får finslippa lite på det sista, så har vi en V75 här framöver, definitivt. Spännande. Du kommer med ett helt gäng, Johan. Vad känns mest intressant ikväll om du skulle få välja? Ja, det är 3 hästar på V86. De är väldigt fina alla 3, tycker jag. Dart Kronos, Smile Silvio och Crown Wise Ass. Ja, alla har kapacitet och möjlighet att vinna, tycker jag, men sen går det sällan så enkelt. Men jag tycker jag har 3 fina hästar i alla fall, och så får nästan spelarna värdera hur bra chanser de har gentemot motståndet. Var det dramatik på vägen hit också? Något hjul som försvann? Ja, vi hade ju 7 hästar hit i stor lastbil och fick punktering på lastbilen i Norrköping. Så att vi har varit lite stressade hit innan allt kom hit, men vi är på plats och som sagt, det har börjat bra tävlingsdagen. Ja, han som skulle ut först, han fixade det. Absolut. Vi hade en i lopp 1 också, men han gick också jättebra. Vi fick ett tufft lopp och sen fixade den också det, så det var jättebra. Säger vi grattis till dig. Tack så mycket.